och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi göra någonting skitroligt. Vi ska nämligen göra ett första intryck på det nya märket ifrån Pernilla Wahlgren. Och om ni inte vet vem hon är, vad har ni levt under för sten liksom? Pernilla Wahlgren är väl våran, och är hon inte sötast i världen? Alltså skulle vilja påstå det alltså. Hon har släppt hudvård och jag är väldigt taggad. För det här hudvårdsmärket görs utav Svenska Krämfabriken som är, jag har väldigt högt förtroende för. Jag vet också att det är de som är, jag vet inte om man säger, jag vet inte specifikt, men som är delägare i Hiccup eller som har investerat där, whatever. Det är i alla fall Svenska Krämfabriken som gör Hiccups hudvård, som jag tycker otroligt mycket om. Det finns en hel video på Hiccups hudvård eller wrap-ups på det nere i beskrivningen. Jag länkar dem där nere. Men idag ska vi alltså prata om L'Aquila. Jag har ingen aning om hur man säger det här. Det är inte så man säger det, men jag vet inte, så jag ger upp. Och de har släppt massa rolig hudvård. Och jag har också hört ifrån dem, jag har köpt dem här själv. Men jag hörde ifrån dem att de ska släppa fler saker snart. Så det kan vara så att när vi wrappar upp den här videon om ungefär en månad, när jag har hunnit testa de här mer, så kommer jag kanske ha fler produkter om de har hunnit släppa dem under tiden och jag har hunnit testa dem ordentligt. Men det som de då har släppt är en Silky Soft Foaming Cleanser. Det är alltså en rengöring som ska vara tydligen kanonbra. Och jag kommer testa och använda den idag även för makeupen, för att det står att den ska lösa upp makeup. Så vi ska testa. Senare har de släppt ett ansiktsvatten som jag tror att alla kommer älska. Jag hoppas verkligen det, jag har jättehöga förväntningar. Det här är deras Skin Perfecting BH Exfoliating Toner. Några av mina absoluta favoritstaples i mitt hudvårdsrum. Vad heter det? Jag har inte ett hudvårdsrum, ett badrum. Mitt badrumsskåp är en BHA toner. Det är superbra för att rengöra porerna, lösa upp orenheter. Superfint, jättebra. Relativt milt exfolierande ändå. Det känns också som att den här ska vara relativt snäll. Jag hoppas det. Supertaggad på den här. De har också släppt ett styck serum och det är deras Hyaluronic Boost Ultra Moisturizing Serum. Och det tycker jag är ett genidrag att släppa ett återfuktande serum i ett första släpp. För att det är någonting som alla, fy fan vad fina de är, alla inklusive oljiga, torra, normala, whatever, behöver ett återfuktande någonting i sin rutin. Så att jag tror att det är ett smart drag. De har också släppt en ögonkräm, den heter My Favorite Eye Cream. Och de har släppt två stycken krämer. De har kört på Perfect Day Hydrating Cream och Bedtime Cocoon Calming Night Cream. Och I am very excited. Jag kommer bara kunna testa en av de här idag, vi får se. Jag kanske kladdar lite med båda. Så jag tänkte att vi skulle göra ett första intryck, tänka lite, prata lite om märket. Sen om 4 veckor typ. Så när jag känner att jag har testat dem tillräckligt för att kunna göra en typ av recension, så kommer jag samla upp det här och göra ytterligare en video. Så jag hoppas att ni är taggade på det. Jag höll typ på att glömma bort Get Glowing Exfoliating Peel Mask. Det är en exfolierande ansiktsmask som du kan använda någon eller några gånger i veckan. Jag kunde inte testa den i den här videon, så jag glömde bort den lite grann. Men den här kommer givetvis en full recension på. Den verkar väldigt, väldigt lovande hittills. Väldigt fin också. Jag har gjort ganska många såna här videor genom åren på min kanal och jag tycker det är skitroligt. Så jag är supertaggad, låt oss testa. Först ska vi prata om hela brandingen. För det första så är det många som typ så här har reagerat eller flaggat över att Pernilla ofta i Wahlgrens värld och så brukar prata om att hon inte använder så mycket hudvård och sånt. Och så kanske det är, men jag tycker ändå att det här är ett väldigt, väldigt smart move företagsmässigt för henne och ett roligt move för oss. Med tanke på också succén från hennes dotter, vi pratar mycket Kaja på kanalen, jag vet att det är många av er som brukar vara intresserade. Att Kaja kanske är på lite av den dyrare ändan, men det här tycker jag är snarare på den billiga ändan. De är inte absolut billigast, men de är en bra prispoint. Och det tror jag sticker ut väldigt mycket. Hudvården känns också väldigt basic och verkligen simpel att förstå. Och det är någonting superpositivt tycker jag. Det gör mig glad, hicka på lite samma branding där. Att det blir liksom, vad ska man säga, det blir enkelt att förstå. Rengör ansiktet, lägg ett ansiktsvatten, smör in med ett serum, smör in med en kräm, du är färdig. Och det blir lättare för folk att använda. Och alla märken som uppmuntrar folk till att ta hand om sin hud,
That makes me happy. Det enda som jag såhär direkt bara, åh, jag önskar att de hade släppt ett solskydd. Jag vet också att solskydd är mycket, mycket svårare att formulera och också mycket, mycket svårare att få godkända. För det kräver väldigt, väldigt mycket tester och så. Men jag hoppas verkligen att det kommer ett solskydd framöver. Då har vi liksom en full rutin här och nu, which makes me very excited. Så, supertaggad i alla fall på hela det här släppet. Jag tycker att det är skitroligt och som sagt jag gillar verkligen prispointen. Jag tror inte att jag har några reklamlänkar till L'Aquila. Nej, man kan inte säga så. Jag kan ju inte, det här måste vara spanska eller L'Aquila, det är det enda som går in i mitt huvud som är så. Hade Fredrik varit hemma, min fästman alltså, han pratar ändå relativt mycket spanska. Han hade kunnat berätta det för mig, men jag vet inte, så jag ber om ursäkt. Så jag kommer bara ta det med mig till graven att det är så vi kallar det nu. That's it. Så låt oss testa dem hörni. Men prispointen är jättevitt. Jag har inga reklamlänkar till märket oavsett. Men jag kommer skriva exakt vad det här nedanför. De har en egen hemsida. Och vad jag har förstått det som nu i startgrupperna så finns det bara att köpa på deras egna hemsida. Jag är faktiskt helt övertygad om att det kommer rulla ut det på flera ställen sen. Det känns som ett väldigt smart move liksom. Men jag är inte säker alls. Jag bara gissar. Låt oss se om Silky Soft Foaming Cleanser rengör ansiktet ordentligt. Jag kommer använda den här 2 gånger. Jag är en stor förespråkare för att dubbelrengöra ansiktet. Jag har vanligtvis ganska mycket smink på mig. Även om jag kanske ser väldigt makead ut idag så har jag faktiskt inte så jättemycket smink på mig. Det är väl en vad heter det, definitionsfråga. Men för att vara mig så har jag inte så mycket smink på mig. Så att jag hoppas att den kommer göra det den ska. Och jag kommer då tvätta ansiktet 2 gånger. För att jag är ju som sagt en väldigt firm believer av dubbel, alltså tvåstegsrengöring. Och då är egentligen konceptet att man ska ta en oljebaserad rengöring först och sen en vattenbaserad. Men det här ska alltså vara som en liten hybrid. De är parfym... Nej, den här är lätt parfymerad. Flera av sakerna som till exempel tonen ser jag är oparfymerad. Jag vill att ni ska bara hålla min hand för att ni ska se konsistensen lite mer. Vi får se. Jag kommer köra ena steget här nu. Och sen så kommer jag gå och skölja av mig ordentligt sen. Och göra det igång till i badrummet. Jag förstår vad de menar med en silky foamy. Eller silky cleanser. Någonting som jag värderar väldigt mycket i en rengöring är att den inte är för uttorkande. Eftersom jag är torr, men också för att jag tror att många rengöringar är alldeles för uttorkande. Och jag vill också att det ska rengöra huden relativt enkelt. Den ska också vara enkel att skölja bort. Det ska jag snart berätta. Nu har jag inget vatten i ansiktet överhuvudtaget. Jag struntar också i mina ögon precis här där vi sitter. För annars kan inte jag prata mer samtidigt. Men jag ska berätta vad jag tyckte där inne. Den är parfymerad men den luktar väldigt milt faktiskt. Så I'm excited. Jag ska gå och lägga till vatten på den här. Och helt enkelt se hur den känns. Jag återkommer när jag har rengjort 2 gånger. Okej, jag hoppas att ni är redo. Jag råkade slå ner både ringlighten och kameran när jag satte mig ner. Så nu är jag kanske i lite annan fokus än vad nyss. Jättetrevlig, jag tvättade ansiktet 2 gånger. Den löddrar inte så jättemycket, vilket jag tycker är bra. Det är verkligen en soft foam som den beskriver den. Huden känns superfin och plumpad och återfuktad. Jag tog bort allt smink faktiskt. Jag hade inget problem med brynvaxet, ingenting sånt. Så den där tror jag jättemycket på verkligen. I really like it. Ska bli jättekul att se vad jag tycker om den över den långa liksom. Jag gillar förpackningen, jag gillar allting med den här. I'm very excited, det här börjar ju riktigt bra. Sen ska vi då köra BHA-tonen. Och jag tycker att det är viktigt här att säga. Det står att det är en mild leave-on toner som verkar för mindre synliga porer och en jämnare hudton. Innehåller exfolierande BHA, återfuktande hyaluronsyra samt enzym från granatäpple. Jag vill säga det, bara för att det står att den är mild så betyder det inte att den är mild. Beroende på vad ens hud är känslig mot och hur mycket andra aktiva ämnen och sådär man använder, så behöver den faktiskt inte alls vara mild. Så jag tror att det är jätteviktigt att hålla koll på det. Konsistensen ser jättehärlig. Hur brukar jag då använda BHA? Några kvällar i veckan, det kan vara morgon också för en del. Men några kvällar i veckan brukar jag använda det. Och jag brukar ta ut lite i handen så här helt enkelt. Den här är ganska god och krämig. Sen brukar jag bara packa in så här på min hud. Om jag inte nämnde det innan så gör jag torr. Och inte känslig, men jag har eksem på bland annat ögonlock och runt min mun. Och där undviker jag alltid alla typer av aktiva produkter. Jag klappar in mycket runt näsan och mycket här nere brukar jag ha mycket orenheter. När jag har mens och såna där grejer. Så. Och jag brukar klappa in det så här. Att lägga det på en toner och svepa över går ju jättebra.
Men jag tycker att man slösar så himla mycket produkter. Det går alldeles utmärkt att klappa in ett ansiktsvatten toner, speciellt en exfolierande, så här, är inte en rengöring av något slag. Det är inte till för att ta bort rester utav smink och sådana saker, utan det ska redan vara borta från din hud. Känns jättebra på huden, jag gillade verkligen konsistensen. Svårt att säga vad jag kommer tycka om den, men den påminner mig otroligt mycket konsistensen om min absoluta favorit Paula's Choice BHA typ toner i samma uppställande. Och den har jättefin lyster, och det är nog för att den har väldigt mycket återfuktande produkter eller ingredienser i sig också. Den har ju bland annat, oj vad mycket grejer du hade i den här, nej det var inte så farligt. Men den har liksom lite pantenol och glycerin tycker jag att jag ser, nej gud jag ser inte alls. Men skitsamma, det finns massa grejer här som gör att den också ska vara återfuktande, och det behöver BHA för att kunna penetrera på huden ordentligt. Så I like it a lot. Supersvårt att säga någonting om effekten av en sån här produkt. Det är därför vi gör testerna över flera veckor för att se vad vi verkligen tycker. Men jag tycker jättemycket om förpackningen. Riktigt bra pris på en BHA, och en bra BHA tycker jag är en av de svåraste hudvårdsprodukterna att hitta. Så I'm excited. Efter att man har lagt ansiktsvatten så kan man antingen lägga ögonkrämen eller serumet. Eftersom det är ett återfuktande serum så kommer jag att köra serumet innan ögonkrämen. Och det är alltså deras Hyaluronic Boost Ultra Moisturizing Serum. Älskar förpackningen av allting. Det enda som jag är lite förvirrad över, och jag vet Hiccup gör ju lite likadant, alla produkter är liksom lite olika, ingen matchar varandra, och det kan upplevas som lite distraherande tycker jag. Många gillar typ färgkoordinerade eller typ så här seriekoordinerade, men kanske är det för att den här linjen är basic och ska funka för många människor. Perhaps, I don't know, att det liksom inte ska vara. Den här är, står att den är oparfumerad. Jag ska ta lite i min lilla hand. Kom ihåg för tusan hörni, lägg inte applikatorn, alltså den här lägger på huden. Då får ni ner massa smuts i den som gör att ni kan få orener in tillbaka huden. Eller att er produkt blir dålig snabbare för att ni har introducerat smuts ner i tillbringaren. Ganska mjölkig, ganska tjock eller ganska flötig konsistens. Det gillar jag som är torr och vill verkligen ha en riktig, riktig fuktbomb. Och det står att den ska vara ultra moisturizing, och det gillar jag. Då undrar jag, vad är det då i den? Det står skin plumping, intensely hydrating, evens out skin tone. Då borde det vara flera grejer i den. Jag gissar kanske lite vitamin, nu gissar jag innan jag läser här, lite vitamin C kanske och så. För hudtonsgrejen. Antagligen också niacinamid. För att, jajamän, för att jämna ut allting. Nu ska vi se, aqua, glycerin, niacinamid, mix of 3 different hyaluronic acids, niacinamid, vitamin E, rescue serum som jämnar ut hudtonen, stärker hudbarriären, we love that, och lämnar din hud drenched in moisture. Oh, gud, kolla vilken lyster jag har. Kom ihåg att jag sitter framför 3 väldigt starka lampor. Men wow, det här tror jag är allting som min torra hud vill. Jag undrar vad Pernilla Wahlgren som ändå har varit med och tagit fram det, eller är hon bara ansiktet utåt? Nej, hon har väl varit med och tagit fram produkterna tror jag. Det känns som att hon skulle kunna vara ganska torr. Bianca är ju också torr, så jag tänker att det där är en liten gengrej. Älskar glowet i min hud just nu. Vi kör ögonkrämen här next. Jag är väldigt petig med ögonkrämer. Om jag inte tycker att de är bra, oh, love the packaging. Om jag inte tycker att de är bra så använder jag hellre ingen, eller bara dra upp min dag- eller nattkräm under. Fan vad fin min hud ser ut hörni. Traditionell, bra, liksom, för, vad heter det? Förpackning på en ögonkräm tycker jag. I like it. Den här ska då ha, den är också oparfumerad. Varför gör de inte allt oparfumerat istället? Och typ kör det som en marknadsploj. A deep moisturizing eye contour cream that helps reduce puffiness, fine lines och dark circles. Glycerin, squalene, två höga, alltså det är vatten, squalene, glycerin som är högt upp på, jag lägger inte riktigt på ögonlocket, det ser ut som så bara, jag lägger här uppe på brynbenet och lite ner här på mig. Det är 3 bra ingredienser på toppen, vatten är ju nästan alltid där. Såklart, det behövs ju liksom. Men inte för långt ner på locket behövs hörni, utan det vandrar dit själv. Både squalene och glycerin är väldigt, väldigt återfuktande och mjukgörande produkter.
Sen är det en massa svåra ord som inte jag förstår. Ja, ah, men det ser bra ut. 15 ml är också en bra storlek på en ögonkräm tycker jag. Sjunker in jättefin. Fint. Och jag ska ju faktiskt sminka mig en gång till idag. För att jag ska iväg. Och därför så kommer jag ju köra det här sminka över sen. Så jag börjar ju hårtestet redan idag. Även om inte ni får se det. Sedan har de då dag- och nattkräm. Alltså förpackningarna är så jävla fina. Och det känns också som att det är en sån här typ av kartong som är återvinningsbar. Alltså den är liksom som lite mer, jag förstår inte, den är lite tunnare. Och det är ingen plastfilm som går att återvinna. Två stycken jättefina flaskor verkligen. Älskar förpackningen. Jag tyckte att de var så himla lik Hiccup när jag såg lanseringsbilderna. Men jag tycker inte alls att det är samma fil. Här har vi då i alla fall dagkrämen och nattkrämen. Och om vi börjar med att prata om nattkrämen, för jag ska använda dagkrämen idag. Så har den cheasmör och avokadoolja. Som jag antar gör att den blir ganska fet. Den jobbar också med fastheten och elasticiteten i huden. Undrar om det betyder att det även är, ja, niacinamid är det första ingrediensen efter vatten i den här. Och det är verkligen, om du frågar vilken hudterapeut eller hudläkare så, vilken ingrediens som gör mest för huden, möjligtvis förutom retinol då, så är niacinamid grejen. Och det är jättebra. Min hud älskar inte alltid niacinamid, så det är inte alltid någonting bra för alla, men oj, den var mycket lättare än vad jag trodde att den skulle vara. Just att den har både cheasmör och så. Den här är ju helt klart parfymerad. Står att den ska vara det. Lightly scented. Och det tycker jag verkligen att de är. Det är verkligen lite doft, inga överdrivet så. Ska bli jättespännande att se vad jag tycker. Om jag tycker att den här är tillräckligt återfuktande för min torra hud. Natt-tid. Det tror inte jag. Jag använder nästan alltid nattmask för att få vakna upp med det. Men nu kör vi dagkrämen. Och jag lappar på ganska mycket för att jag är ju torr. Och vi ska strax läsa väldigt lätt på huden. Alltså dunder lätt på huden. Den är dock ganska fet. Jag vet inte om någon med oljig hud skulle älska den här. Om jag ska vara ärlig. Den är också väldigt frisk på huden. Det blir som en kallt sensation nästan. Jag ska läsa ingredienserna strax. Och vad det står på lite så. Men den känns ju väldigt bra. Men väldigt, väldigt lätt. Det står hydrates intensely, promotes firmness och elasticity, strengthens the skin barrier. Så mycket såna här grejer som jag tycker att vi allihopa borde fokusera mer på. Skydda huden, stärka huden, återfukta huden. Den här är rik på ceramider. Vanligtvis när någonting är rik på ceramider, det kopplar jag till ganska feta krämer. Det tycker inte jag att den här är. Den här tror jag skulle funka för väldigt, väldigt många olika hudtyper. Vad kan det vara mer här idag? Squalane är det i seed oil. Återigen, väldigt fina ingredienslistor. Och ärligt talat, jag förväntar mig typ inget mindre när Svenska Krämfabriken är i gång. Alltså, supertrevligt. Min hud ser ju riktigt fin ut. Första intrycket är, jag har typ inget negativt att säga. Och då vill jag säga att det är bara ett första intryck. Det som jag är orolig för generellt för min hud är att de här inte kommer kännas återfuktande nog. Men serumet kändes jävligt återfuktande, så frågan är om den kombinationen kommer göra att det är tillräckligt. Jag tycker att alla förpackningar på alla produkterna, jag får inte upp ögonkrämen här nu, är superfina. Rolig mix. Ingenting som verkar irritera min hud vid första applikation. BHA är skittaggad på. Den kändes svintrevlig på min hud. Och jag tror generellt att det här kan bli ett jävligt lyckat släpp. Speciellt med tanke på prisklassen och jag tror på detta, ja. Vi får se helt enkelt. Jag kommer alltså återkomma till er om 4 veckor. Jag brukar också uppdatera lite löpande på min Instagram under tiden som jag testar saker. Om saker blir favoriter och sånt direkt så brukar inte jag hålla på det, utan det brukar då smällas hit så. Men jag har mycket höga förhoppningar. Och som sagt, se inte det här som mina sista åsikter, utan det här är verkligen en första intryck. Superkul tycker jag att en till liten valgren gör ett litet tillmärke. Verkligen, och som sagt, jag tycker Pernilla verkar vara typ den sötaste kvinnan på hela jorden. Eller? Eller? Jag tycker verkligen det. Så skitkul, det ska bli jättetrevligt att testa de här produkterna. Och som sagt, jag hörde att de skulle släppa 2 produkter till nu när som helst. Så att jag hoppas att de kommer i rimlig tid och att det är någonting som jag kan testa de senaste veckorna, eller de senare veckorna i testet. Tack för att ni kikade idag. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det, så syns vi igen om några veckor.